Jag måste erkänna att jag kommer faktiskt inte ihåg den där introduktionen, men är det någonting jag kommer ihåg så är det faktiskt 3D-äventyret Människan. Och det är mycket på grund av att vi hade faktiskt det här spelet som ett skolprojekt. Och då menar jag inte ett projekt som vi då gjorde i skolan, utan vi skulle visa upp hur datorer kunde användas i undervisningen. Det här var väl någonstans runt 98. Borde det väl ha varit. Så vi fick åka till Hasselbacken och så där i en källarlokal så ställde vi helt enkelt ut en dator med 3D-äventyret Människan, så visade vi när vi spelade det helt enkelt. Och den här utställningen var rätt sofistikerad vill jag minnas. Alltså, vi fick äta på restaurang och vi fick prata med en massa vuxna som tyckte det var jätteimponerande att datorerna kunde användas på det här viset och Gör att vi var en klart så för utforskning av framåtstående människokroppen. skola som faktiskt hade så många datorer på så få elever. Men i alla fall. Rör på musen för att rotera kroppen och klä på och av kroppens olika lager. Här har vi alltså Klicka på musen rotera för att få fram kroppsdelen, så här kan pekaren. vi alltså välja mellan man Klicka och direkt på kvinna. kroppen för att börja Jag skulle gissa utforskandet. på att beroende på vilken kvinna vi väljer. Ja, nu kommer vi bli flaggade här. Nu kommer vi absolut bli jätteflaggade här. Så här kan vi inte ha det. Vilken ett? Det är alltså rotera bålen. Alltså musen är jättekänslig. Oh god, jag hörde precis hur det där lät. Never mind. Inställningarna är väldigt känsliga, så att jag behöver göra mikrorörelser. Jag kan inte komma tillbaka från det där nu. Det här kommer bli flaggat upp i helvetet. I alla fall, vi gör så här, så försöker vi långsamt rotera, långsamt rotera. Just den här delen är faktiskt rätt intressant ur en pedagogisk perspektiv. Därför att du har liksom en översikt över hur allting ser ut. Och är det någonting jag vet efter att ha spelat Backpacker 2 och försökt vara sjukvårdare i Backpacker 2, så är det, jag har inte särskilt bra koll på kroppen. Och sen så finns det då 3D-modeller som man då kan Time. surra och allting det där i. Jag tror till och med att man kan få berättaren att läsa upp rösten, vi får se. Tarmen utgör den största delen av matspjälkningssystemet. Den sträcker sig från tolvfingertarmen. Ja, men som sagt, ni fattar poängen med att det är helt enkelt någonting som där man kan gå igenom kroppens olika delar i 3D. Det är faktiskt ett rätt intressant. Jag undrar om vi, här har vi också Se kropps. kroppens olika delar i 3D. Är det inte det vi precis har gjort? Vi kan ju kolla om det är samma sak eller om vi får se någonting lite annorlunda här. Nej. Klicka på bilderna till höger. Vi får se någonting lite annorlunda här. Så här har vi då skallen. Och så har vi hjärnan. Ögat. Det är ju samma 3D-bilder som förut. Sen så har vi örat med innerörat. Lungorna. Det är väldigt relevant just nu. Hjärtat. Hjärtat är en kraftfull pump som slår kontinuerligt under Lungorna är viktiga organ som gör att kroppen kan ta upp syre från luften vi andas och avlägsna koldioxid som bildas då syret förbränns i kroppen. Andning åstadkoms med hjälp av bröstkorgsmuskler. Och sen så har vi fotled, knät, bäckenet, ryggraden, handen, allt det där. Så som ett läroverktyg var ju det här faktiskt rätt intressant. Så Nu är det dags för 3D-biografen. film. Just 3D, just biografdelarna av äventyret, spelen, tenderar att faktiskt vara relativt intressanta. Så vi tar en titt där och ser vad vi kan se på för filmer. Klicka på någon av de fem filmknapparna längst ner på skärmen för att titta på en film. Använd pilknapparna till höger och vänster för att få fram fler filmer. Klicka på 3D-knappen för att se filmerna i 3D. Lite synd, jag har faktiskt inga gamla 3D-glasögon. Det hade varit väldigt trevligt att ha det. Och där har vi muskelfiber. Hjärtat, klicka för att välja filmen om hjärtinfarkt. Den tar vi.
Den här kommer jag ihåg. Jag var jätte... Alltså, jag tyckte den här var jätteobehaglig när jag spelade det här som barn. Ni kommer förstå varför snart. Precis. Som sagt, inte riktigt en trevlig film. Artärerna. De kapillärerna. Ögat. Linsen. Ögats struktur. Hjärnsynapserna. Och vi kan väl avsluta med färden genom hjärnan då. Hjärnstam. Hypofys. Lillhjärna. Nacklob. Gässlob. Tinninglob. Pannlob. Storhjärnan. Hjärnstam. Så, då har vi redan sett den där filmen, så vi återgår till huvudmenyn helt enkelt. Eller vänta, det är en sak vi ska göra till det först. För film. Och det är, jag ville påminna lite om hur 3D såg ut när man faktiskt skulle ha 3D-glasögon. Ah, det verkar som att, jo, nu har vi det. Jag undrar om ett par moderna 3D-glasögon skulle klara av att visa det här. Naja. Kroppen i genomskärning kan vi väl pröva härnäst. Rör på musen för att undersöka kroppen från topp till tå. Klicka på musen för att få fram pekaren. Flytta pekaren över kroppen för att få se namnen på kroppens olika delar. Ja, vi behövde tydligen återigen väldigt känsligt här. Så jag får vara försiktig med hur snabbt jag för det hela upp och ner. Ja, så. Vi behövde få fram menyn också. Och nej, restart later. Vi ska inte underhålla XP på den. Vi återgår helt enkelt till huvudmenyn och så kör vi akuten istället. Rädda patienten, det hänger på dig. Och det här var ju då det vi tyckte var roligast då. Det som faktiskt hade lite spel. I akuten. Klicka på musknappen en gång eller tryck retur när som helst för att göra pekaren. Som sagt, vi behöver vara väldigt försiktiga här. Du befinner dig nu i patientens vänstra lunga. För att bota denna patient måste du hitta hennes tumör och förstöra den. Kom ihåg att hon tidigare haft maligna melanom. Okej, som sagt, det går väldigt fort här. Så vi får se om vi överhuvudtaget kan... Men tanken är i alla fall att man ska hitta själva sjukdomen och så ska man då skjuta den på det här viset. Ok,
Okej, hur kom det sig att vi nu är inne i blodomloppet då? Ja. Vi får ta oss in tillbaka i lungorna. Och så får vi försöka... vi struntar i det. Vi prövar människor med memory bara för att vi ska försöka pröva allt på listan då. Klicka på någon av de 12 rutorna för att se vad som ligger bakom. Hjärna. Hjärta. Det var ju lite enklare än vanligt memory i alla fall. Lunga. Lever. Som sagt, aningen enkelt. Magsäck. Njurar. Bra gjort. Knä. Det där tog lite längre tid, men det har att göra med skelettdelarna som... Ryggkota. Bäcken. Fotled. Axel. Armbåge. Bra gjort. Så, vi låter det vara så. Jag måste faktiskt erkänna att även om Äventyret Människan är ett bra pedagogiskt spel för att lära sig saker, så måste jag erkänna att som spel betraktat håller det inte speciellt länge. Utan jag kan mycket väl förstå att det här var någonting vi tyckte om istället för att kanske skriva i våra böcker eller motsvarande. Men jag tyckte ändå att det här var en intressant återgång till den tiden, så att säga. Även fast jag måste erkänna att det på den tiden var snarare så att vi ville byta till Sverige i jakten eller motsvarande. Vi var dumma nog att tro att vi inte lärde oss så mycket av Sverige i jakten och rymdjakten, men det gjorde vi.